varv ungefär. 900 varv. Jag hade 3 bar nu när man varv i 2000 varv. Det är mycket mekaniskt skrammel i den. Jag vet inte riktigt hur jag ska lösa det med någon form av dämpning. Oljetemperaturen har stabiliserat sig på 60 grader och vattnet ligger 85. Ja, jag är faktiskt uppe här nu i 95. Ja, knappt. Lite kring 90 grader. Det problemet som med vattenpumpen tidigare verkar ha försvunnit. Jag har ingen aning om vad det var. Det var kanske så att vi inte var uppe i tillräcklig temperatur utan den skulle precis slå över och börja pumpa runt. Men vi bröt precis just i det ögonblicket. Jag vet inte. Men det går. Centrifugen är en besvikelse. Den skulle snurra 6 500 varv och det gör den inte. Ändå har jag fullt oljetryck på den och den är renoverad efter alla konstens regler så jag begriper inte riktigt vad det kan vara. Men det gör väl någon nytta, den snurrar i alla fall. Jag har ju åtminstone 14 magneter och filter både på tryck och retursidan så att jag får väl upp alla skit i den i alla fall. Efter att den stannar nu då kommer det att bli stor service. Då ska oljan bytas. Topparna ska dras. Så då är det tvungen att tömma kylvatten för att övre termostatbryggan måste bort. Tillsammans med det röret vi ser som går upp till kylan där. Om man funderar på vad den här kran är så är det istället för bimetallventilerna som sitter på sidan av kranverksblåsarna. Det finns att köpa sådana för 1000 lapp. Men 4 lusentappar och ja, ni fattar. Det var bättre att sätta en kran. Men jag har inte märkt någon skillnad när jag ska på den. Den är ju en pinal som man använder för att kompensera för att bränslet är olika viskositet i olika temperaturer. Det är mycket luft i oljan, trots att oljan börjar på bli varm nu. Nu är det här gjort en ganska kass inkörningsolja med mycket zinkdiaktyl i 10-fosfat i det här ZDT-zinkdiaktyl. Den oljan jag kommer att köra på sen, den är bättre skuldning. Jag suger ju ur ledhuset uppifrån så att pumparna suger med sig. Och sen har jag kedjorna som håller på naturligtvis och piskar in luft i oljan också. Så att jag får tänka lite med det där också. Ja, någon gång i alla fall. Det är ett rammel ifrån svänghjulet. Förhoppningsvis så blir det tystare när kopplingen kommer på och växellådan också. Man kan väl klistra på några ljuddämpning kanske in i växellådan där. Det kommer nerifrån huvudaxeln, kedjedriften och lagren där. Jag vet som sagt var inte hur jag ska kunna dämpa bort det här underljudet. Det löser en annan dag. Ta en sak i taget. I alla fall en fin känsla nu att den står och går så här på tågång bakom mig. Efter alla år. Jag ska ju som sagt bygga om tändsystemet också så att det kommer att bli ett långt stopp nu efter det här. Det blir ju som jag har nämnt på hemsidan att jag flyttar fram fördelarna så att de hamnar på de 2 mindre blocken och kammar som tänkavlarna är instoppade i. Det är säkrare att göra så. Jag vinner en fördel till med att flytta fram dem. Dels jag vinner 2 saker som jag sagt tidigare. Mellan fördelarna idag så går det 12 snören. Flyttar jag fram dem i takt blir det 8. Och därifrån så blir det 4 bak och 4 fram. En
långa heller, så att crossfire-induktionssträckan blir inte så lång. Jag ska kolla om kameran går också. Ja då. Jag spelar in på så jag inte pratar för döva öron. Det gjorde jag förut. Det var slut på batteriet. Den här lampan lyser och varnar för att oljetrycket är för lågt. Den slår till vid 1,2 bar. Jag har 1 bar nu och så kommer det 70 väggar. Den ryker inte lika mycket nu som förut. Tack så mycket för visat intresse. Vi ses